Hej alla! Idag så har vi min pappa här som ska få fisk. Han vevar. Alltså, det kommer det ganska Kan sitta på tvären ibland, då kan de kännas tyngre. Ja, någon har avis. Det är nog halv kilo kilos. Så, släpp lite lina. Hur känner du? Ja, det känns skit bra. Kan du stänga? Okej, är du beredd då? Ska jag börja dra upp den? Ja, vänta. Ta lite lugnt nu. Det var inte så mycket nu. Ja. Nej. Där släppte han precis. Ställa den mot. Men jag har ju också fisk. Eller jag kan ha. Jag har ju också fiskespår. Håll bort fodralet. Det skymmer ju med. Nej, det gör det inte. Jag ser ju knappt. Det kommer nog här. Det är svårt. Nu är han nära. Nu börjar han ju kämpa. Nu släppte han. Ja.